Centern kan tänka sig att bilda en socialdemokratisk regering som förhandlar med Vänsterpartiet, men inte en borgerlig regering som förhandlar med Sverigedemokraterna. Det är ett nytt besked. Annie Lööf, Ulf Kristersson säger att du tillhör vänsterblocket. Är du vänster? Verkligen inte. Jag är borgerlig, liberal. Ja, idag så har det varit talmansrundor för samtliga partiledare. Och efter att moderatledaren Ulf Kristersson varit hos Andreas Norlén så var det dags för en pressträff som fokuserade på en sak. Det blir ingen borgerlig regering utan Centerpartiet. Och Annie Lööf, hon tillhör nu vänsterblocket. Men att igår gav ju Centern beskedet att de för tredje gången på tre år vill bilda en ny socialdemokratisk regering. Och då är det helt enkelt inte möjligt att bilda en borgerlig regering. Efter att Centerns Annie Lööf varit inne hos talmannen så svarade hon på kritiken från moderatledaren. Och hon håller inte med om att det är Centern som ger Vänsterpartiet inflytande. Men jag samarbetar och förhandlar inte med Sverigedemokraterna. Och tyvärr är ju jag partiledare för det enda allianspartiet som inte gör det. Det parti som har gett Vänsterpartiet inflytande under de här senaste åren, det är Moderaterna, som tillsammans med Vänsterpartiet har stoppat liberala reformer här i riksdagen. Vi har fokus på att genomföra konkret sakpolitik som gör Sverige bättre. Och det har vi gjort både vad gäller arbetsmarknad, stärkt äganderätt i skogen, men också ett mer rättvist brandskydd för landsbygden. Tack så mycket. Nu ska jag faktiskt gå. Tack.